5 förenkla följande uttryck så långt som möjligt. Gör A där. X minus 3 i kvadrat. Addera med 6x. Så vi har den här kvadreringsregeln som säger så här. Kvadraten av det första subtraherar med, därför är det minus emellan, så då har vi minus 2. Subtraherar med första, subtraherar med den andra termen. Alltså x och 3, subtraherar med både och. Addera med 6x. Så x upphöjt till 2, negativ 2 multiplicerar med 3, multiplicerar med x är negativ 6x. Jag har glömt en sak. Det får ni ursäkta mig. Den sista termen glömde jag. Alltså upphöjd, den sista termen är negativ 3 upphöjd till 2, blir positiv 9. Addera med 6x. Så har vi addera med 9, addera med 6x där med. Jag har bara förenklat den här. Här blir 0, så har jag x upphöjt till 2, addera med 9. Ja. Och så har vi b. Har vi x multiplicerar med 2x, addera med 3. Subtraherar vi med 2x, multiplicerar med 1 plus 3x i parentes. Multiplicerar in så har vi 2x upphöjt till 2. Sen multiplicerar vi en gång till, addera med 3x. Och den här hela måste vi multiplicera in där. Så har vi negativ 2x multiplicerar med 1, så har vi negativ 2x. Sen vi har negativ 2x multiplicerar med negativ. Nej, positiv 3x är negativ 6x upphöjt till 2. Så har vi negativ 4x upphöjt till 2, alltså positiv 2 och negativ 6. Och sen vi har addera med 3x. Nej, förlåt. Negativ addera med 3x minus 2x, så har vi bara x.